Våren, våren, våren. Vårbudget. Vart tar kusingen vägen? Göra koskit i biogas. Kan ju bli till el och värme. Eller till att tanka bilen. När andra släpper ut blir det dyrare. Då kan vi lägga mer pengar på järnvägen. Så tågen kan komma i tid. Och bygga så folk har någonstans att bo. Anställa fler i skolan så alla får den hjälp de behöver. Och så naturen såklart. Skydda våra skogar, sjöarna och havet. Det är musik i mina öron.